Hej och välkommen. Vi ska idag titta på något som kallas för 10 potenser. Och vi ska gå tillbaka till en gammal indisk berättelse. Och det är berättelsen om Sissa Ben Dahir och hur han uppfann schackbrädet. När han väl hade uppfunnit schackbrädet så ber Sissa om en belöning för att ha uppfunnit detta. Belöningen är att han ska få 1 riskorn för första rutan. För varje ruta till ska han få dubbelt så många riskorn extra. Så alltså i första rutan 1, andra rutan 2, tredje rutan 4, sen 8 och så vidare. I sista rutan kommer det då att ligga ungefär 10 triljoner riskorn. Ganska många nollor där, va? Och det här kan skrivas som en potens. Nu ska vi förklara vad en potens är och se varför det är så himla fiffigt. Så det vi gör är att vi skriver upp den här långa raden med nollor. Ganska många är det, 19 stycken faktiskt. Så då har vi 3, 6, 9, 12, 15. Sådär va. Och en potens är då ett sätt att skriva med upprepade multiplikationer. Om vi tänker oss, det här går ju att dela med 10. Eftersom det är en etta i början och det är nollor på slutet så funkar det alldeles utmärkt. Så man skulle kunna liksom dela med 10, 10, 10, 10, 10. Och det innebär egentligen att vi skulle kunna skriva det här som ett antal 10 gånger varann. 10, ja det är den första nollan. Andra, tredje, fjärde. Och nu undrar ni, men är han klok den här karln överhuvudtaget? Det har varit ju ännu jobbigare att skriva. 19 stycken 10 efter varandra. Och då är det så här att det här är bara ett sätt att förstå varför vi gör det vi gör. Så att de här 10 triljonerna är samma sak som de här 19 tiorna som man multiplicerat ihop. För ska jag multiplicera ihop det allt eftersom så kommer det att bli samma sak som det. Och nu kommer vi till själva potensen och det som är så himla fiffigt med det här. Det är att jag kan skriva det som 10. Och så tänker jag, ungefär som en multiplikation. Så om jag tar 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10 så skulle jag kunna skriva som 10 gånger någonting. Men här har jag tagit gånger. Och då har man alltså uppfunnit något som kallas potens. Och då kan jag skriva, jag räknar de här, 19 stycken vet jag att det är. Sådär. Då har jag talat om att här har vi 10 gånger sig själv 19 gånger. Och det är ju ganska mycket enklare än att skriva alla de där nollorna. Så kan jag bara skriva 10 upphöjt till 19, som man då säger här. 10 upphöjt i 19. Så 10 upphöjt till 19 är en potens. Vi har då i det här fallet en bas. Lika med 10. Och vi har en så kallad exponent. Basen talar alltså om vad jag har multiplicerat. Jo, det är 10 jag har multiplicerat. Exponenten, 19, talar om hur många 10 jag har multiplicerat. Så det här med potenser, och i det här fallet så kallar vi den 10-potens eftersom vi har basen 10. Är ett mycket effektivt sätt att skriva väldigt stora tal kort. Så när man pratar om till exempel avstånd i rymden, energiförbrukning på liksom länders nivå eller hela världen och sådär, då är de här 10-potenserna otroligt nyttiga. Och vi kommer också att titta framöver på vad händer om man har väldigt små tal. Så kommer vi upptäcka att 10-potenserna är bra där också. Men 10 upphöjt till 19 är en potens. Det betyder att vi har 10 multiplicerat med varann. 19 stycken är de. Och 10 upphöjt till 19 är faktiskt samma sak som det som står här. Jag kan alltså räkna nollorna
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 stycken. Då står det 19 där. Eftersom det står 1 i början så kan jag skriva 10. Då avslutar vi det här avsnittet för nu.